Ja, då är vi igång igen och det är verkligen så kul att så många kommer till premiären. Över 150 anmälda till frukostklubben. Ja, det är fantastiskt och nu startar vi med fullspäckat schema och vi drar igång med Frossa i marknadsföring och hälsa. Idag är första dagen på resten av mitt liv. Tänk efter före. Det är en ganska bra grej. Vad händer om jag stoppar i med detta? Vad får jag för resultat? Ja, och blickar vi tillbaka mot 2012 så kan man ju summera det året med att vi fick allt fler besökare till frukostklubben. Vi blev årets marknadsförening och hade riktigt bra föreläsare. Absolut, och det var ju mycket kopplat till marknadsföring, många inspirationstillfällen. Men vi hade även då Pia Sundhage som då var förbundskapten för USAs damlandslag i fotboll. Vi hade Jambo från Nelly.com och sen har vi naturligtvis haft ett antal hemliga gäster där vi bland annat haft Jörgen Persson och Thomas Petter. Och om vi nu då blickar framåt mot 2013 så har vi ett spännande program då också. Det kommer bli allt ifrån marknadsföring, sen kommer det även handla om ledarskap, personlig framgång och livskvalitet. Och även det här året så har vi en hel del spännande hemliga gäster. Idag bland annat Peter Wahlbeck. Tillbaka när de kommer börja på dagis igen nu efter jullovet så ringer de från dagis och säger: vad är det ni säger? För då hade lille Frans, då hade han drämt en innebandyklubba i huvudet på en annan unge. Så han bara sagt: nu har du lärt dig. Och sen finns det naturligtvis möjlighet att gå med som partner till marknadsföreningen och det finns plats för fler medlemmar. Gå in på hemsidan, där finns mycket information och ta gärna kontakt med någon av oss i styrelsen. Vår roll är ju att stötta näringslivet. Vi ska vara den naturliga mötesplatsen. Företag träffar företag, människor möter människor och det är ju det som är grunden egentligen, att här kan man få kontakter. Och som medlem i marknadsföreningen så behöver du inte ha några kontakter, utan det kan du faktiskt få på plats här. Så mycket varmt välkomna som medlemmar eller partners. Mycket inspiration, mycket kontakter och lite roligt.